Jenny. Blod. Men idag är det så att vi bara ska döda alla hästar, men vi ska bara ta hand om fölen, inga andra. Vakna mamma. Nej. Nej, det här var fel mamma. Gör så mot mig. För att detta dödade min mamma. Och du ska få betala. Ja, jag ska verkligen få betala. Tro mig. Det kan aldrig lyckas. För detta.